Vem håller vem? Prata med varandra!
妈。Yeah, people!
Jag kommer inte där. Bra jobbet. Du zoom in på typ inkast. Nej, inkast vad säger jag? Straffkast menar jag. Oh, vilket skit på jobbet. Ja, men det var den vi hade. Ja, det var vi. Thank you.
kommer tillbaka. Det är det de behöver. Bra pass, Simon. Ge dig bort. Bra. Thank you.
Go!
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Thank you.
Thank you.